They're eating eggs. De äter ägg. De äter ägg. De äter ägg. De äter ägg. He's driving a car. Han kör bil. Han kör bil. Han kör bil. Han kör bil. They're reading a newspaper. De läser en tidning. De läser en tidning. De läser en tidning. De läser en tidning. She is drinking water. Hon dricker vatten. Hon dricker vatten. Hon dricker vatten. Hon dricker vatten. The boy is drinking milk. Pojken dricker mjölk. Pojken dricker mjölk. Pojken dricker mjölk. Pojken dricker mjölk. She's eating an apple. Hon äter ett äpple. Hon äter ett äpple. Hon äter ett äpple. Hon äter ett äpple. The man is eating an egg. Mannen äter ett ägg. Mannen äter ett ägg. Mannen äter ett ägg. Mannen äter ett ägg. They're eating sandwiches. De äter en macka. De äter en macka. De äter en macka. De äter en macka. He has a cat. Han har en katt. Han har en katt. Han har en katt. Han har en katt.